kan jag börja med att säga, jag kan, ser ni mig, ni hör, ja, bra. Jag heter John Arimyren och jag är forskare och lärare på Högskolan i Dalarna och fokuserar mesta tiden på det här med energieffektivisering av bostäder och inneklimat. Och jag gillar speciellt sån här forskningsprojekt där vi gör tillämpade lösningar ute i samhället på riktigt, i ett liksom nära samarbete med företagen i regionerna och sånt där. Och så gärna jobba med innovativa lösningar med sånt som ändå är beprövat. Och så mäter och ser hur det går. För då tror jag att jag kan göra störst nytta för samhället och få liksom forskning till att göra riktiga avtryck och se förändring. Och det tycker jag är superspännande. Och i de här projekten som jag har varit forskningsledare så möts vi från akademin med branschen. Och vi har liksom studenter som är med och möter hantverkare och sånt där också i de här projekten på riktigt. Och det är fantastiskt. Jag tycker att vi som jobbar med ventilation, eller ni som jobbar med ventilation, ska vara väldigt stolta. För det vi gör är väldigt viktigt. Speciellt nu är det ju coronatider. Och inneklimat är ju väldigt, väldigt aktuellt. Dels på grund av smitta av corona. Vi vet ju att coronasmitta kan föras med luften. Det är speciellt i trånga utrymmen och sånt där. Det är viktigt med god ventilation för att undvika luftburen coronasmitta. Men det som jag tänker mest allt på, det är faktiskt att nu som vi vistas ännu mer hemma i våra hemmamiljöer, det är många som inte lämnar sina bostäder knappt, då är ju inneklimatet och luftkvaliteten i våra hem jätteviktigt. Så där kan vi göra stor nytta tillsammans för att förbättra det. Jag ska prata om flerbostadshus och renovering av flerbostadshus idag. Men först så vill jag berätta lite om ett projekt som vi har pågående just nu. Så att ska vi se, jag ska visa min skärm här. För det är ju så att jag som forskare gärna vill få intresse och få med samarbetspartners kring pågående projekt också. Så jag ville bara berätta lite kort om det som vi jobbar med nu. Det är ett projekt tillsammans med Dalarnas försäkringsbolag som har varit initiativtagare till det här. Och de har velat bygga en villa för att visa på hur man kan bygga vatten, inbrotts- och brandsäkert och hållbart så att man undviker försäkringsärenden i framtiden. Och här har vi två doktorander från högskolan som är med liksom och tittar på olika lösningar. Och just ventilation är någonting som vi lägger mycket fokus på. Så här testar vi olika system och så. Och det är Fiskarhedenvillan som är materialleverantör. Och i det här projektet så har vi har börjat med att testa system från en leverantör som heter Rensom. Och då har vi tittat på det här med behovsstyrning av ventilationen. Så att flödet regleras efter närvaro av människor och olika aktiviteter i bostaden. Nu har vi bytt till ett system från Luvian, så det pågår nu. Det är ett litet företag från Falun där vi tittar på luftrening med filter, olika typer och recirkulering faktiskt av inneluft. Och då har vi också möjligheter till att kyla luften i bostaden med borrhål, för det är en bergvärmepump här i bostaden. Och sen det som står på tur efter det är att titta på fukthalt i luften, och då har vi Östbergsaggregat med olika rotomaterial. För det här med hur mycket fukt som återförs tillbaka egentligen till luften är väldigt intressant. Och
och fukthalter generellt i våra bostäder på vintern i luften är väldigt, väldigt intressant för det här med vårt välmående och husets välmående. Så och det som jag är väldigt inne på nu, det är just det här med behovsstyrd ventilation som jag tittar mycket på, hur man kan visualisera parametrar inomhusluften så att de boende lär sig och får en förståelse för det här med luftkvalitet och sånt. Jättespännande. Och sen också kunde styra flödet då efter sånt här. Och nu igår så visste jag, vi har en sån live-sida där vi mäter kanske, ja, 20 olika parametrar, energianvändningen och sånt där i det här huset live, minut för minut. Så om ni är intresserade av att ta del av sån, den här forskningen eller vara med på sånt här, så är det bara att ta kontakt med mig sen. Men idag så ska jag prata mest om det här. Det här är ett projekt som heter Varsam energieffektiv renovering på Kärna Inge i Borlänge. Det är ett projekt som är sponsrat av Energimyndigheten och det är Tunabyggen som är lokala allmännyttiga bostadsbolaget som har varit med och, i det här projektet med oss då, tillsammans med några andra lokala företag. Och syftet här det är ju att hitta en modell för att renovera miljonprogramshus. Och det som jag kommer att fokusera på nu då, det är jag vill berätta lite grann om primärenergital i nya BBR. För nu är det så att energiprestandan till våra hus också när vi renoverar ska mätas i energi eller primärenergi. Och då är det så att ja, bygglov för en större omfattande renovering så måste man klara de här nybyggnadskraven faktiskt när det gäller primärenergital. Så det är något som ni behöver känna till, tycker jag. Och sen ska vi prata lite om ekologisk, ekonomisk och social hållbarhet med de här olika alternativen som vi har tittat på. Och miljonprogrammet, det blev byggt 1 miljon bostäder på 60-70-talet. Det här är ett typiskt område som vi har i Borlänge. Det är superviktigt nu att inte de här byggnaderna förfaller och ja, massor värdefull byggnadsmassa går förlorad, både för miljöns skull och för de som bor här sin skull. Och det är viktigt att höja nivån på sådana här områden för att det ska bli en integrerad del av städerna. Ser vi speciellt här i Borlänge. Här behöver jag göra en stor insats. Och i Sverige så är det ju, branschen har varit väldigt het. Det är jättemycket att göra. Det har varit det flera år nu. För det vi ska bygga så mycket nytt. Men jag tycker det är superviktigt att vi också kommer ihåg renovering av befintliga bostäder. Den här kurvan som ni ser här framför er, det är en kuppel som visar när miljonprogrammet behöver renoveras. Och det är nu. Så vi måste också mäkta med det och renovera miljonprogrammet. För det här är när den tekniska livslängden på komponenter i de här husen går ut. Typiskt, det behövs stambyten för att stammarna har nått 50 års livslängd. Och då är det jätteviktigt att vi tar tag i det här. Och då bör det ju samtidigt göra smarta ventilationsförändringar så att byggnader blir energieffektivare och får bättre inneklimat. I det här projektet så har vi följt 3 från början helt lika hus genom, eller före renovering, så vi har mätt energiprestanda före renovering, vi har följt dem under renoveringen, vi har intervjuat 10 familjer både före, under och efter, och sen har vi mätt energi användningen i byggnaderna i 2 hela driftår efter att det blev klart. Så då har vi ju så resultaten som jag visar nu, det är faktiskt uppmätta riktiga värden på det vi har fått.
Det är som det har blivit. Då. Och det kanske hade blivit, det kanske inte representativt om vi hade haft många fler byggnader, så kanske det hade sett lite annorlunda ut. Men det här är det vi har fått på de här tre byggnaderna. Och så här ser byggnaderna ut från utsidan. Alla tre byggnaderna har fått ett lyft när det gäller fasad och tak och så. Så vi hade platta tak från början och nu har vi sadeltak som också är förberedda för solceller. Och vi har fått lite, vi har gjort en del runt, det har varit sådana här utfackningsväggar runt balkongerna som har varit lite dåligt isolerade. Så där har man isolerat mera. Men annars har man inte gjort någonting med fasaden. Man har bara putsat lite på den. Och den, så själva fasaden var robust och fin. Men vi har satt in nya fönster. Så alla de här tre byggnaderna har fått samma byggnadsskalsåtgärder. Och det är ventilationslösningarna som skiljer sig mellan de här tre. Och vi har ett jättestort team som har jobbat på olika saker, så jag vill bara visa det också, att jag har haft med kollegor som har jobbat på de här olika hållbarhetsaspekten i projektet. Och vi har gjort en rapport som jag hänvisar till på slutet, så om ni vill gå in och djupdyka på något område lite mer så finns det mycket mer att läsa på om. Så de här lösningarna vi har på ventilation, det är tre olika varianter. Om vi börjar från höger här. Så nu står det fortfarande fel sen igår. Det var inget bra. Jag kan rätta till det här nu. En gång. Så ska det vara. Vi tar den här första. FTX-lösningen. Det känner ni säkert till alla. Vi har satt ett aggregat på vinden där man återvinner luft och skickar in det med tillluften till typiskt till sovrummen. Och det är fjärrvärme, värmt hus från början. Sen har vi ett hus, det här i mitten, där vi har behållit frånluftsystemet och bara satt in nya tryckstyrda frånluftsfläktar. Så det här har vi inte gjort så stor förändring alls. Så det är ju en väldigt bra jämförelse mellan en light-version utan värmeåtervinning och FTX. Och så det sista huset, då har vi jämfört med att ha en värmeväxlare på vinden som tar kramar ur energi från frånluften. Och så går energin genom en brine-krets, ett köldmedie som går genom ett gammalt sopnedkast ner till källaren. Och där står det en värmepump som tar vara på den energin och gör något nyttigt utav den. Och den här samverkan mellan fjärrvärme och värmepumpen är något som jag har forskat en del på. I de här två husen med frånluftsventilation, någon form för frånluftsventilation, så har vi satt in sån här tillluftsradiatorer som där luft kommer utifrån genom ett hål under fönsterblecket och så leds kalla luften in mellan radiatorpanelen och förvärms innan du kommer in i rummet. Och det här är ju ett alternativ till att få förvärmd luft och bättre komfort jämfört med en FTX-lösning. Ska vi se. Och först ska vi titta lite på energin. Vi hade inte exakt lik energianvändning i de här tre husen, men nästan. Runt 150 kilowattimmar per kvadratmeter och lite el på varje hus. Och det är fjärrvärme, nästan allt som krävs för att värma tappamatten och värma de här husen. Så här såg det ut från början. Och vi tar det huset, det light-huset utan värmeåtervinning först då, med de här tillluftsradiatorerna och så. Ska vi titta på energianvändningen för den här. Den här fick ju isolering på vind, nya fönster, skalåtgärder, snålspolande tappkranar, precis som alla tre husen fick. Och då gick vi från 164 till 109 kilowattimmar per kvadratmeter i behov för köpt energi till huset, kan man säga. Tittar vi på hus 25. Det huset med frånluftsvärmepumpen, så
ser ni att då gick vi från 145 till 66. Så vi mer än halverade energianvändningen, men andelen el för att driva den här byggnaden har ökat. Och det är för att kompressorn i värmepumpen behöver el för att göra energi eller värme till huset. Så står det ut med den lösningen med frånluftsvärmepumpen. Och till slut så är det lösningen med FTX. Och den hamnade på 95. Och det är ungefär 15 kilowatt per kvadratmeter som spars från det här huset med utan värmeåtervinning till värmeåtervinning. Och ja, i ett om man hade tagit FTX-lösningen först i ordningen istället för att lägga på den efter det här, när jag jämför här, så är det liksom, då spar vi typiskt en 15. Men om man hade lagt på FTX första alla åtgärder, då hade man kanske hamnat på en 25 kilowattimmar per kvadratmeter i besparing för FTX:en. Men det beror på hur man ser det. Om den kommer sist i följden av renoveringsåtgärder, så blir ju besparingen mindre på den. Och det samma gäller ju såklart värmepumpen också. Så, och det som är så intressant nu och spännande, eller ja, och väldigt krångligt också, det är det här med primärenergi. För det vi tittade på nyss, det var ju köpt energi för byggnaden, hur mycket många kilowattimmar el och värme som behövs. Men från och med ett par år sedan så är det så att byggnader behöver klara primärenergikrav för att få bygglov. Och då är det så att det är ett mått på hur mycket miljöbelastning som varje värme eller energibärare för med sig, eller hur mycket som krävs från början för att få den här kilowattimmen till byggnaden. Och därför el är så pass värdefullt för oss i samhället, så den har fått en faktor på 1,8. Så all elanvändning i våra byggnader ska gångas med 1,8. Och nu är det så att fjärrvärme anses bra för miljön och så det ska gångas med 0,7. Och vad händer då med nivåerna på de här byggnaderna? Det ser vi här. Då är det så att den lösningen i hus 25 med frånluftsvärmepumpen, där var det mycket el, den ökar här. Så primärenergitalet för totalt för den här byggnaden blir högre. Medan den lös light-huset som inte har någon värmeåtervinning, men bara massa fjärrvärmeanvändning i den här i värmebehovet, den låg runt 105 någonstans. Och då ska ju det gångas med 0,7 och plötsligt är vi på 70. Medan lösningen med FTX, den ökar bara marginellt upp. Eller den får ju den lite mera el, så det går uppåt. Och till slut så hamnar egentligen alla de här tre lösningarna på ungefär samma nivå. Och till och med det huset utan värmeåtervinning klarar nybyggnadskravet. Så det är det som är intressant. Och om det är rätt eller fel, det kan vi ju... Eller det är det vi borde diskutera. För att det är ju en... Det är liksom andra förutsättningar nu framöver. I nya byggreglerna. Och då kommer vi till det här med kostnader. Och då har vi räknat på en livscykelanalys över 40 år med viss ränte- och energiprisstigning eller förändring över tid. Och vi har gjort känslighetsanalyser på det här också. Men nu visar jag bara ett exempel från våra uträkningar. Vi kanske ska börja med... Vi kan börja med det här lighthuset då, huset utan någon värmeåtervinning. För där blir investeringskostnaden lägst. Underhållskostnaden blir ungefär samma, lite mindre faktiskt. Och driftskostnaderna, den borde ju vara störst då, för det här huset hade ju störst energibehov. Men så är det faktiskt inte. Det är faktiskt så att det huset med frånluftsvärmepumpen har ännu högre energikostnad.
Och det är på grund av energibolagets energitaxa. Så det här huset, det har en har ett högre effektbehov mitt på vintern, så det blir lite högre effekttoppar, och det är någonting som ingår i taxamodellen till energibolagen. Och så i tillägg är det ju mera el här också. Så det vill säga att det är ju så att i fjärrvärmesystemet så vill man inte ha stora förändringar i värmebehov, så att det blir på vintern blir större värmebehov. Så det är det som gör att den här effekttaxamodellen som gör att den här faktiskt, trots att det här huset hade lägst behov för köpt energi, så får det faktiskt högst kostnad för energi. Och investeringskostnaden, då är det huset med FTX, det är det dyraste och investera i, men det får lägst, ännu lägre energikostnad över tid. Men det hämtar inte hem hela investeringskostnaden i det här fallet med de energipriserna som vi har idag. Men det är kanske mera säkert inför framtiden, kan man kanske tro. Det beror på vad man tror om energiprisförändring över tid och så. Så det här är de här tre totala livscykelkostnaderna. Och då ser det ju ut som att det här är lighthuset här. Det klarar både energikravet och det blir billigast. Så det var ju en intressant upptäckt för oss. Jag måste bara kolla på min klocka. Ja. Jo, vi har 5 minuter. Termisk komfort i de här tre husen. Då har vi sett att speciellt ena huset med frånluftsvärmepumpen och tillluftsradiatorerna fick flera felanmälningar, och boende har upplevt att det är lite kallt. Och då har vi konkluderat med att man faktiskt behöver lite högre lufttemperatur i rummen i de husen där man har tillluftsradiatorerna, fördi man får uppvärmd luft inte rummet, men radiatorerna är lite kallare, så man får inte samma strålningsvärme till rummet. Och vi människor upplever liksom en summa både lufttemperaturen runt oss och strålningsvärmen. Så det betyder faktiskt att man måste ha lite högre lufttemperatur för att kompensera i husen med tillluftsradiatorerna. Och FTX-huset hade minst klagomål från de boende på komforten. Men i alla husen har man gjort en märkbar förbättring från nivån som det var innan renovering. Och alla husen hade haft samma sättemperatur på inneklimatet efter liksom samma rumstemperatur och samma luftflöden också i huset. Så mina slutsatser, eller våra slutsatser här, det är ju att primärenergimässigt så presterar alla de här lösningarna ungefär lika bra. Alla kan klara byggreglerna. Och det är ju på grund av den här förändringen med primärenergital. Och det går till och med att få bygglov för omfattande renovering utan att ha någon värmeåtervinning. Komfortmässigt så blir det bäst med FTX. Men tillluftsradiatorerna, det anser jag, eller vi, är en enkel åtgärd för att undvika kallras och förvärma inkommande luft. Och jag tycker att i renovering av miljonprogrammet så är det är en smart lösning. Och så ekonomiskt så kommer den här lösningen helt utan någon form för värmeåtervinning bäst ut över 40 år. Och FTX blir dyrast, som ni så. Frånluftsvärmepumpslösningen hamnar mitt emellan. Men de här resultaten, det är ju svåra att spå framtiden och hur ekonomi och energi, landskapet och sånt ser ut vidare. Så, det var det jag hade. Här är min mailadress om det är någon som vill nå mig och har frågor. Och sen ligger hela den här rapporten som vi har gjort på 50 sidor, där vi går djupare på alla delar. Den har vi på nätet. Så, jag vet inte om jag hinner svara på någon fråga. Jag har inte haft chatten.